Båten för Stora Västervika till kurs på Båtsydsjöfil. Varsågod och rik. Ja, jag sagt, jag har bara nästan lidit någon tävling. Det var lite dålig gas bara där på. Ja, precis, som stoppar upp lite grann i svängen. Men det, ja. Bäst att satsa och fejla än att inte göra något alls. Det hade väl inte lite. Jag vet faktiskt inte. Jag vet att jag hörde någonting. Var det 6 minuter på något? Det var bra till ändå. Ja, men precis. Ja, det var det jag hörde sist också. Det var det jag blev så reagerad. Jag tycker inte många underhåller, men det är många som pratar om hockey. Men det är bara... Ja, det var hemskt vad lätt. Det knappt om